Ja. Hej, hej. Kan man komma in en sväng eller? Ja, visst. Ja, men kom in. Vi skulle just dricka kaffe. Ja, kom in. William, Matilda är här. Ja, Matilda. Hej. Hallå, tjena. Står ni? Ja, sätt er ner. Tackar. Vill du ha kaffe? Ja, varför inte? Då kommer Marcus. Jaha, besök. Jörgen, visst är det så? Ja, precis. Ja. Eller hur? Ja. Ja. Här är bara trevligt. Så här bor vi. Hej, Matilda. Hej. Okej. Trevligt. Ja, men nu passar det ju bra. William, du skulle ju fråga om Matilda fick följa med till landet en vecka sedan. Kunde du det? Ja, funkar det, pappa? Ja, vi har inga planer så det ska väl gå bra. Vi får kolla med morsan bara. Ja, jag tar en William. Ja, visst. Matilda, varsågod. Så, tackar. Här, kaffe. Så. Ja, jo. Det är så här va, att William han har ju tjatat sig till analsex ett par gånger här i veckan. Så att, vad snackar han om? Vad har du sagt för något nu? Mm. Och det blev ju inget bra va, eftersom han inte lyssnade heller när du sa nej. Ja. Du hade tydligen fortsatt då tills du fick orgasm så att säga. Och ja, jag tänkte jag följer med och tar det här så det inte upprepas helt enkelt. Ja, det gjorde liksom lite ont. Inte jätte, men det var liksom inte min grej. Men William, ligger ni med varandra? Vänta älskling, stopp här. Ingen av oss var ju där så vi vet ju inte om det egentligen har hänt. Nej. Älskling, ta du fram mobilen. Fast, nej men hallå, det kan Lägg undan bilen. Kan inte visa mig. Du tjatade. Det är privat. Sluta. Sitt ner. Så. Ja, William filmade allting. Jag visste inte det, men mina kompisar sa det för han la upp den sen. Men sluta kolla, det är privat. Sätt dig ner. Lägg ner mobilen. Titta för fan helvete inte då, Janne. Hur ska jag kunna se om det är William snopp om jag inte får titta? Och nu hör att jag säger nej. Jag har inte tittat på filmen själv. Där går min glans. Men, det är William snopp. William. I stjärten. Så gör man väl inte? Janne? Nej, jag vet inte. Han vill alltid göra som att göra porrfilmer. Alltså jag vill mest liksom mysa och sånt. Ja, det kan man väl relatera till. Det är sunt. Men när? Tittar du på porr? Jag kollar inte. Alla tittar på porr. Alla killar i alla fall. Men vänta här nu. Vad är det för slags porr du tittar på? Jag kollar inte på porr. Jag sa bra, det. Bra, skönt. Ja, vi kommer objudna en torsdag. Jag ber om ursäkt för det. Vi ville liksom bara reda ut det här så att det inte händer igen, eller hur älskling? Mm. Är det sant, William? Va? Lyssna här nu, du måste ju tänka, du förstår att man kan ju spåra varifrån sånt här kommer. Du kan ju åtminstone... Jag har inte lagt upp någonting. Nu lyssnar du! Du kan ju åtminstone tala om ifall det har skett. Jag vet inte. Du kan väl säga, alltså... Det var bara ett misstag. Jag vill bara inte att det händer igen. Ja. Nej. Och jag vill bara veta att du lyssnar på Matilda om ni ligger med varandra igen. Ja, jag förstår. Jag kommer lyssna igen. Ha. Så det var som hon sa? Fan. Okej. Okay. Jaha. Okej. Okay. Ja, nej, men då har vi väl pratat klart om det här då, kanske. Ja. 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 Men du, William, en grej bara.